Tjena! Är du här och stirrar på mig? Nej, jag skämtar bara. Hejsan allihopa och välkomna till min nya video. Idag tänkte jag köra med en video som jag ska berätta saker som jag vill göra innan jag dör. Första saken är att jag vill åka till Disneyland. Alltså Disneyland. Alltså, jag har alltid velat åka dit, till Disneyland. Och jag ska göra det. Alltså, jag bryr mig inte hur, men jag måste åka till Disneyland. Det är en dröm som jag vill göra och åka dit. Nästa saken är åka till Thailand. Jag har aldrig varit i Thailand, men jag vill åka dit. Jag har en kompis som är från Thailand faktiskt. Och jag ska göra så någon gång att jag ska åka med henne till Thailand. I kanske en vecka eller något. Och då kommer jag att vlogga. Det är en sak som jag kan göra för att vlogga. Men jag vet inte när det blir, men jag måste fixa det att jag ska åka med. För att jag vågar inte åka själv. Tredje saken är att färga mitt hår lila. Alltså, det ville jag göra, men jag ska inte göra det nu. I alla fall inte på länge, för att jag vill, alltså, för mig det passar blont hår. Och jag vill stanna i blont hår länge. Så jag kommer inte färga det. Men någon gång i framtiden, om typ 20 år eller jag vet inte hur länge, då ska jag fan färga lila. Nästa grejen är att jag vill träffa kungen. Alltså, det är så coolt att bara träffa kungen. Jag måste träffa kungen och ta bild selfie med han. Träffa kungen vill jag göra innan jag dör. Nästa är att jag vill bo i USA. Och jag hoppas någon gång, alltså, man kan i alla fall testa att bo där i några månader. Men det skulle bli kul och bo i USA. Jag tycker om det här landet. Jag tycker att den är Finland. Jag har aldrig varit där, men jag ser folk som filmar där. Eller ja, de tar bilder. Och så tycker jag att det är jättefint. Och så skulle jag vilja testa att bo där. Så det kanske kommer i framtiden, hoppas jag. Ja, men innan jag ska bo i USA så tar jag nästa grejen. Och det är att lära mig engelska. Alltså, jag kan prata lite engelska och förstå, men jag kan inte perfekt. Så innan jag dör måste jag lära mig engelska bra. Så jag fattar allt och jag kan prata lika som jag pratar svenska. Nästa grejen är att skaffa körkort. Alltså, jag håller på nu att läsa lite och sånt, men jag skulle vilja köra det på riktigt, men just nu har jag gips så jag kan inte gå på körlektioner och så, men jag ska plugga in det, mycket plugg, så att jag kan skaffa körkort. Det är så här att jag tror inte på mig själv, jag har dålig känsla att nej, jag kommer aldrig klara körkortet. Men jag har bestämt mig att ja, men jag får plugga och testa, så får man se om man kommer klara eller inte. Man kan i alla fall testa. Så jag kommer testa, alltså om det kommer gå bra, om jag kommer få, kanske om jag kommer inte klara det på en gång, men få ganska mycket poäng, då ska jag kämpa ännu mer för att få det här. Så kanske kommer jag få körkort, förhoppningsvis. Jag har hört att det är jättebra känsla att skaffa körkort. Så jag vill göra det, man kommer må så bra, det blir så fritt. Man kan åka vart man vill utan att fråga någon. Så det här är faktiskt bra, jag ska kämpa, jag ska. Nästa grej är att jag vill åka limousin. Alltså, den här drömmen har jag haft sedan jag var liten. Jag vill åka limousin, jag vet inte hur jag ska göra. Men jag måste åka limousin, jag väntar, eller jag kollar alltid om det finns någon, jag vet inte vad jag vill säga, men jag vill åka limousin. Alltså, det är en dröm som jag vill göra. Alltså, tänk bara sitta där kanske med någon och så dricker man champagne och så lyssnar på musik, har kul, och så åker man limousin så alla folk bara stirrar typ. Nej, det här är riktigt roligt. Det vill jag göra. Nästa grej är, det har jag tänkt på mycket och så har vi pratat lite med kompisarna. Att
vara med i Paradise Hotel. Alltså fan vad kul att bara vara där. Alltså jag ville testa att ansöka dit. Men jag vet inte om jag kommer in där. Så. Men jag kommer testa ansöka och så får vi se om jag kommer in där. Men alltså, vad roligt det ska bli. Och nästa grej och sista grejen, det är att jag vill vara med i en programserie eller en film. Alltså jag har spelat teater förut, eller när jag gick i skolan, det är textil och design. Och så vi fick vara med på teater, så har jag spelat in teater 2 gånger och fick betyg A. Så alltså båda gångerna fick jag betyg A från teater, så i alla fall det skulle bli kul. Alltså jag tycker om, det är jättekul att spela in också, så jag skulle vilja vara med i en program, serie eller film. Så om ni vet någonting så kan ni säga att jag vill vara med, så kan de kontakta mig. Om ni vet någonting eller hur man gör eller någonting. Men jag skulle vilja gärna vara med i ett sånt. Så då var det allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Så likea, subscriba och dela. Så ses vi i min nästa video. Ha det bra. Hej då! What if we rewrite the stars? Say you and me.